生まれたところがふるさとじゃなく、自分の帰れる場所、それがふるさとじゃないかなって気がします。På en ö utanför Japans västkust fanns under några decennier den tätast befolkade plats på jorden. Här trängdes människorna på en yta motsvarande 1,5 kvadratmeter per person. Varför? Kolutvinning och ett stort privat företags vision om effektivitet. Ett samhälle växte upp under 1900-talet med skolor, daghem, affärer, biograf och restauranger. Här fanns sjukhus, hotell, tempel och gravplatser. Ön är bara 400 meter lång och 140 meter bred. Ändå bodde här som flest fler än 5000 människor. ...1970 tog allt slut. Kolet sinade i gruvan under havsbotten och människorna på ön behövdes plötsligt inte längre. Över 30 år senare är Dotoku, som växte upp på ön, tillbaka för att försöka förklara vad hans liv består av, vad hans minnen säger honom och varför han vill bevara dessa ruiner för kommande generationer. ちょうど 10 年前に亡くなってます。 私もこの階の9階に住んでいましたから、ここをいつも歩いて、下に降りてました。通称地獄谷と言われてますけど、この階から神社にも行けますし、また上の方の、建物に全てつながっています。1905byggdes här det första bostadshuset av betong i världen. Förlagan till våra förortshus. Sedan dess har ön vidgats med 40% och framförallt har man byggt på höjden och mitt emellan det man en gång redan klämt ihop. Det ここは潮降り貝って言われて、一番波がかかるところでした。ですからこの下はお風呂場になってます。でお風呂場に行くときにアパートから走ってきます。波が一度かかってかかった瞬間にアパートから飛び出して風呂に向かいます。だから子供たちは波が荒いときは傘をさしながら風呂に入った記憶があります。看板が残ってます。清風荘喫茶部、多分白水園じゃないかなと思います。ここが清風荘です。僕の端島の始まりはここからです。僕は福岡の筑豊から小学校6年生の時ここに渡ってきました。一番最初上陸した時のこの部屋、あまりいい思い出は残ってません。
なぜこんな島に連れてこられたのかなっていう気持ちだけで、それ以来この部屋には足を踏み入れることはありませんでしたけど、このテレビをつけたら、もし電源が入ったとしたら、30年前のテレビドラマでも始まるんじゃないかなって気がします。